Så. Då kör vi igång. Jag heter Hans Lindberg, ordförande i Tyres FF. Jag hälsar er allihopa välkomna till dagens träff. Dagens träff innehåller 4 punkter. Vi höll vad vi lovade. Nästa steg, Tyres fotboll presenterar idag en ny stjärnsponsor. Och sen ska vi se lite vision framåt. Vad händer? Klubben la en vision 2006. Då skulle vi gå ifrån division 3 till ett SM-guld på 7 år. Vi kom tillbaka i Allsvenskan 2010 och tog SM-guldet 2012. Med hårt arbete, lite visionärt tänk, skicklighet, lite tur, det ska man ju ha, kan vi konstatera att vi höll vad vi lovade. SM-guld och cupsilver, det är ju i alla fall ganska nära en sportslig toppsuccé. Exponering är en viktig del i vårt liv. Vi har under det förra året sett 15 direktsända matcher. 34 timmar tv-tid. Det är alltså en av Sveriges mest exponerade lag. Och dit vill vi komma. Dit behöver vi att svensk fotboll blir uppmärksammad. Hur vi än vrider och vänder på frågan så berör det Tyresö fotboll. I alla olika sammanhang som man träffar på personer så frågar man om Tyresö fotboll. Det är bra. Det är bra att vi berör. Hur det kan få vara sina olika former. Publikt så märker vi att vi har i snitt haft 2000 personer på våra hemma- och bortamatcher. Men det är faktiskt mer än dubbelt så mycket till närmaste lag när vi mäter i publikligan. Och tanken är att vi ska öka detta även i år, kommer till det sen. Ekonomiskt, det är tuffa tider, det vet vi allihopa. Det gäller att få ihop ekonomin, det är glädjande att vi får den. Och då har vi ändå nästan fördubblat vår ekonomi år efter år. Och det har vi gjort trots att vi inte har haft någon stor huvudsponsor i ryggen. Typ vad LDB har, vad Kopparberg har. Utan vi gör det genom allas bidrag. Men allt som hände 2012, det är historik idag. Det är framtiden som är det viktiga. Vi måste alltså försöka att bli bättre på alla plan. Vi måste lyckas i Europa. Vad krävs det för att lyckas i Europa? Det krävs kapital. Om vi tittar på utvecklingen inom damfotboll så är den väldigt expansiv. Stora herrklubbar med kapital tar för sig Europascenen. Arsenal, Chelsea, Lyon, Paris Saint-Germain, Frankfurt, Barcelona, jag kan fortsätta räkna. Det är bara intressant att se det att vi är en liten förort 2 mil söder om Stockholm. Vi vill konkurrera med de här lagen. I världens största sport. Med de pengar som kommer ifrån oljeshejker och andra magnater. En tuff uppgift. Men vi har tagit på oss tuffa uppgifter förut. Vi gör det igen. Tåget går just nu och Tyresö fotboll vill inte vara en vagn. Vi vill försöka vara ett lok. Vi har sett flera rankingar ute i Europa. Där lägger man in Tyresö fotboll på några sajter som trea i Europa. Lyon ligger ju först. Varför ska vi inte försöka matcha dem? Svensk klubbfotboll på damsidan ligger långt framme. LDB och Göteborg är nu framme i kvartsfinalen i Champions League. Men det var länge sedan ett svenskt lag vann eller var i finalen. Det är väl ett mål att nå dit. Som sagt, det handlar om kapital. Det handlar om affärsmässighet. Det är därför som vi har bolagiserat damfotbollen i Tyres FF. Många klubbar förväntar sig att förbundet ska strö pengar över klubben. Men det gäller att göra resan själva. Vi vill fortsätta utveckla svensk fotboll.
framgångar i Europa är viktigt om allsvenskan ska kunna bli bäst i världen. Det handlar om att vara affärsmässig, om kapital. Det handlar om att bygga en produkt som är attraktiv mot sponsorer, mot spelare, mot media och mot publiken. Det handlar om att förstå hur dessa påverkar varandra och ger varandra växtenergi. Det handlar om att fortsätta öka publiktillströmningen. Tyresö har ökat 7 år i rad. 2013 ska bli det 8:e. Och vi tittar på olika projekt för att på ett så sätt säkerställa att vi 2013 kan nå ett snitt på 3000 personer. Tänk bara en liten jämförelse med många lag i Herrallsvenskan. Även om huvudfokus är produkten, att leverera bra fotboll, att leverera fotboll i världsklass, handlar det även om att skapa ännu bättre inramning runt matcherna. Tyresö har idag den i särklass bästa inramningen runt om i idrotten, men det kommer att bli ännu bättre 2013. Men vi måste också satsa på att bygga en organisation, hitta nya intäktsperspektiv. Vi kommer nu att presentera tre stycken olika sätt att dra in ytterligare pengar till klubben. Först ut är Petra Engberg. Ja, som sagt, det finns 2 lag i världen som man kan koppla till FN. Och det är FC Barcelona och det är Tyresö fotboll. För ett år sedan så började samarbetet med UN Women och UN Women Sverige. Ett samarbete som under 2013 kommer att fördjupas ytterligare. Jag själv, Petra Engberg då, arbetar som organisationssekreterare på UN Women Sverige och kommer från och med nu att jobba 2 dagar här inom organisationen Tyresö fotboll med projektet då för UN Women Sverige. Vi kommer att tillsammans med laget, våra ambassadörer, att bygga ytterligare kännedom om UN Womens varumärke givetvis. Och inte minst med lagets sponsorer. Vår ordförande Margareta Winberg, hon kommer att vara ute och hålla seminarium, föreläsningar och så vidare med befintliga sponsorer. Men vi kommer även att sälja det här som någon form av sponsringpaket för Young Women tillsammans med Tyresö fotboll. Här har Johanna Frisk, lagkapten i Tyresö fotboll, tidigare varit med under 2012. Tillsammans med Margareta bland annat varit med på FN-dagen på Centralen, bok- och biblioteksmässan i Göteborg. Och ytterligare utav spelarna har också varit med som fantastiska ambassadörer för vad UN Women står för och vad vi jobbar med, nämligen jämställdhet och stoppa våldet mot flickor och kvinnor. Det här samarbetet är ju självklart, det har ju uppmärksammats då i New York, i FN, UN Women centralt. Det är vi väldigt glada över, både som UN Women Sverige och självklart Tyresö fotboll. Vi kommer framöver också ha många gemensamma projekt och som jag sagt tidigare då, bland annat med våra sponsorer. Och även i ett franchising-koncept som Anders kommer att prata mer om. Vi är jätteglada att ha det här samarbetet med Tyresö fotboll. Tack Petra. Ytterligare ett exempel presenteras av Anders Melander, direktör Business Network. Precis. Hej. För att skapa en möjlighet för de stora sponsorerna och de små sponsorerna att faktiskt lägga pengar på att bygga ett lag, så krävs det idag väldigt mycket affärsgenererande verksamhet. Och det är någonting som vi försöker gå i bräschen för, att bygga upp en solid bas för företag att göra affärer i Tyresö fotbolls närhet.
tjänar företagen pengar på att finnas i vår närhet, då kommer de kunna vara med och sponsra oss också i vår tillväxt. Det är jätteviktigt det. Så att vi har en lång rad med affärsgenererande aktiviteter. Det är, som vi säger, det är nätverket, det är vår bas, där vi har väldigt många företag från Södertörn som är med. I år siktar vi på att ha 200 medlemmar, och är vi 200 medlemmar i affärsnätverket, så innebär det att vi kanske cirkulerar ett 500 företag runt omkring nätverket på olika sätt, som kommer i kontakt med och gör affärer med varandra. Tillsammans så kommer vi från så att säga, centralt håll att arrangera över 4000 affärsmöten åt de företag som finns med i nätverket. Och det tycker vi är en väldigt positiv siffra, att det är så många möten som vi skapar som är underlag för affärer. Tidigare så hade vi en historik när vi började, som Hans sa tidigare, att Tyresö. Nu är vi Södertörn. Nästa steg i vår tillväxt är kanske då att vi tar det vidare till hela Stockholm också. Tack Anders. Då tar vi nästa Anders Westin, som kommer att berätta om ett nytt koncept. Hej, Anders Westin heter jag jobbar som projektledare här. Det som Anders sa tidigare här också, att föreningen såg ganska tidigt också när man började jobba aktivt med sponsorer och sånt här, att det räcker inte bara att sälja exponeringsytor. Man behöver någonting mer. Därför skapades också det här affärsnätverket. Och så har man satt sig ner och tänkt lite ytterligare, att det här normala som man har kring sponsring, share of heart, att man delar värderingar och kärnvärderingar och sådana saker, det räcker inte heller riktigt. Man måste börja tänka kommersiellt. Vad är det som driver de kommersiella parametrarna i näringslivet, och hur kan man applicera det på en sån här organisation? Och under den här resans gång så är det väldigt många föreningar och klubbar runt om i Sverige som har hört av sig till oss för att försöka ta del av hur vi har gått tillväga, hur vi har lyckats. Och det har vi tagit fasta på. Vi vill nu dela med oss av våra kunskaper på ett både ödmjukt och kommersiellt sätt. Och det är det som vi kommer att rulla ut här nu under 2013. Tack Anders. Som vi hör, det är mycket som berör pengar. Vi behöver pengar. Vi behöver mycket pengar för att kunna utveckla vår verksamhet så att vi kan nå ut i Europa. Och då kommer vi osökt in på att vi ska presentera Tyresö Fotbolls nya stjärnsponsor. Jag vill hälsa Nils Wiberg, Prioritet Finans, välkommen fram. Varsågod. Ja, tack. Tack. Roligt att vara här idag. Vi har tecknat ett samarbete med Tyresö Fotboll 2013 och 2014. Ett sponsoravtal. Ett modernt sponsoravtal. Det föregående talare beskrev här, det visar ju vad Tyresö Fotboll står för. Och här vill vi vara med. Om vi börjar med det sportsliga, det måste vi göra. Tyresö Fotboll är ett världslag. Och ska nu börja gå vidare mot Champions Cup och så vidare. Det är ett så bra lag som jag tror personligen det, att Pia skulle nog få problem om hon mötte Tyresö med sitt landslag. Och här vill vi vara med. Prioritet är ju kända för att vara ett företag som väljer sponsring av idrottsklubbar som ett sätt att marknadsföra sig och bygga varumärke. Ni känner väl kanske till tidigare, vi är med i Bergslid, vi är med i Hammarby, vi är med i IFK Göteborg. Stockholm, vilken stad ni lever i. Stockholm kallar jag för Sveriges Kina, med en tillväxt på 7-8%. Och som företagare är man ju dum om man inte är med i denna del av Sverige. Vi har varit i Stockholm i 10-15 år, men nu vill vi satsa rejält på Stockholm.
och få ut vårt budskap. Och då är den här satsningen med Tyresö fotboll väldigt, väldigt viktig. Vi ser om du har något mer så att säga. Ja, ni kommer att ha frågor sen om allting förmodligen. Men vi går in med. Kanske jag sa det var ett tvåårskontrakt, men inga summor. Men jag skulle säga det kanske, jo just det. Det är ett av de största kontrakten inom svensk damfotboll. Det kan jag säga så mycket. Och prioritet är ju kända för att när vi går in så går vi in rejält. Ni minns ju IFK Göteborg. Är det mer än RIK? Ja, betydligt mer. Jag får gärna ställa frågor. Vi tar det sen, när vi kör alla frågor. Nils, det här kanske också var en viktig bit. Ja, jag missade det väsentligaste. Tänk för prioritet att få vara tillsammans med eller jobba ihop med Tyresö fotboll och UN Women. Med de värderingar Tyresö och UN Women står för, det upplever vi som väldigt starkt och vi vill verkligen närvara. Ja, ni har mer frågor sen. Tack Nils. Tack. Toppen. Okej, då går vi över till nästa huvudämne i dagens träff. Får jag be Tony Gustafsson, vår tränare, att kliva fram. Tony har ett tvåårskontrakt med klubben. Och jag låter dig börja och sen så ska vi Johanna och Marta välkomna fram också. Johanna är lagets kapten. Och även Marta har ett kontrakt för 2013-2014. Så varsågod. Jag fick många frågor i höstas. Några av er här inne ringde och frågade mig, har du bestämt det Tony? Det tog en par månader innan jag gjorde det. Jag svarade hela tiden att anledningen till att jag drog ut på tiden var att jag ville värdera mitt kommande uppdrag och jobba i en organisation där utveckling stod i fokus. Där jag själv utvecklas, där jag känner att spelarna utvecklas och jobba i en organisation som har utveckling som fokus. Och som ni har hört här hela tiden nu så andas ju hela Tyresö fotboll utveckling. Utveckling och kreativitet. Och kreativitet är för mig ett ord som genomsyras egentligen i allt den här klubben gör. Både utanför plan och på plan. Ni vet att vi vill spela en fotboll som bygger också på kreativitet. Så det är en nyckelanledning jag valde att fortsätta med Tyresö. Just att jag kände att jag själv får fortsätta utvecklas. Jag får jobba med spelare som brinner för att utvecklas. Och jag får jobba med en väldigt utvecklande organisation. Samtidigt som jag inte skulle sticka under stolen med att jag fick ju mer smak med att få vinna två titlar i fjol. Både ett OS-guld och ett SM-guld. Och det är klart att man har mer smak för att vinna. Men det tänkte jag koppla till en liten sak innan jag lämnar över till kapten Johanna här. Att i Tyresö ska det vara så naturligt att vilja vinna. Vi ska inte ens behöva prata om det. Ni har ju hört målsättningar på klubben här. Utan det vi ska prata om det är vad kan vi göra för att öka sannolikheten att vinna fotbollsmatcher. Och det är att fokusera på prestationen. För er som inte har läst och hört om en basketcoach i USA som heter John Wooden. Så är det en av mina inspirationskällor när det gäller ledarskapsfilosofi. Och han har ett citat på framgång som jag bär med mig och som jag försöker förmedla till tjejerna på daglig basis. Och det är: success is peace of mind, which is a direct result of self-satisfaction in knowing you did the best you could to become the best you're capable of becoming. Det vill säga, framgång är ett sinnestillstånd i känslan att du gjort allt som står i din makt för att bli så bra som du någonsin kan bli. Och då ökar man också sannolikheten till att vinna fotbollsmatcher. Och det är någonting som jag jobbar med utifrån mitt ledarskap och som jag försöker överföra på tjejerna. Och jag är otroligt glad över, ett, att Marta har valt att förlänga. Så att hon är med under hela Champions League-resan. Det är ett tecken på att hon tror på det vi gör, det är ett tecken på att hon trivs. Och jag är oerhört stolt och glad över att få jobba vidare med Marta. Två, jag är otroligt glad att våran lagkapten är tillbaka i träning. Jag är så glad att du fick speltid i finalen mot Malmö, om jag får kalla det för finalen, sista minuten, och få med och känna för så hårt som Johanna har kämpat från den här knäskadan och den karaktären hon besitter. Det är en förmån som tränare att få jobba med sådana spelare. Johanna. Ja, nej, men jag tänkte väl lite utifrån lagets och som lagkapten säga några ord. Jag tänker dels så är vi naturligtvis jätteglada att ha med Prioritet Finans på tåget. För alla de här förutsättningarna som vi får runt omkring, det är ju naturligtvis alltså de som hjälper oss på vägen. Men att, sen är det ju också det här att när det väl kommer till det så är det ute på planen det ska göras och avgöras. Så jag tror att det drivet som de här spelarna har här ute, alltså dels individuellt att vilja utvecklas som lag
och som individ. Det är det som tar oss någonstans ut, och det är det som har tagit oss. Jag tycker liksom från förra året, då vi nästan på en vecka, då trodde man att guldet var förlorat och vi trodde att vi förlorade Svenska cupen-finalen. Och då handlade det väldigt mycket om karaktären, att åka iväg till Kristianstad som vi skulle spela mot och resa sig. För vi sa det att någonstans handlar det om karaktär här nu, att antingen så reser vi oss, och det gjorde vi. Och sen i slut så räckte det, vi tog hem SM-guldet. Och det är de här bitarna som är så viktigt, och det är någonstans där inifrån det börjar. Det började utifrån på plan, och sen att alla runt omkring vill vara med på det tåget, vilket vi uppskattar jättemycket. Så att det är riktigt vad jag vill förmedla. Och den äran och den stolthet som finns att tillhöra till Tyresö Fotboll. Vänta. Ja. Ja, först jag vill säga att jag är väldigt glad att vara här igen och fortsätta den jobb som vi började förra året. Varför? Därför jag tycker att vi har fortfarande grejer som jag som spelare och de som lag har ambition och jag vill vara med på. Utvecklas med lag. Samtidigt jag är så glad att vara här igen. Det är ganska svårt att prata om Sverige. Jag tycker om det hela så mycket. Det är så. Men ja, jag tycker vi gjort bra förra året, men vi vet vi kan bättre. Vi har möjlighet i år. Vi spelar Champions League, vem inte vill vara med på. Och vi är en av bästa lag i Europa, men vi vill mer. Vi vill bli bästa lag i Europa. Och jag vill bli tillsammans med lag också på det här nivån. Så det är inte fel på. Det är stor ambition från min sida, individuell och lag också. Och vi ska fortsätta med det. Visst är det härligt att höra. Alltså det drivet och den entusiasm. Men jag måste också säga känslosamheten mitt uppe i alltihopa. För det är ju ett allvar, men det ska finnas också lek och en känsla i allting. Visst är det härligt att höra det. Det gör i alla fall att jag känner mig oerhört säker som ordförande i föreningen att med de här tre rösterna som vi just har hört så har vi lagt grunden för 2013. Vi vågar satsa. Vi kan satsa. Och vi ska satsa. Och sen är det ju upp till vad som händer på den gröna ytan när vi väl nu har allt det bakom oss. Och med hjälp av sponsorer så har vi möjligheter att kunna nå de möjligheter rent sportsligt som vi utan sponsorerna aldrig skulle kunna ha nått. Och genom att vi då har spelarna på plan med det drivet, varför inte vara lite kaxig som vi var förra året och säga det att nu går vi för det och nu gör vi det, eller hur? Okej, okay, därmed så fritt för frågor. Nils kliv fram också, det kommer säkert vara frågor till dig också. Hur ser truppen ut? Hör du någonting om att Madeleine inte skulle vara med? Ja, det har du hört rätt i. Om man börjar med att kommentera det sportsligt så är det klart att det är ett väldigt stort avbräck för oss att tappa Madde. Inte bara som fotbollsspelare utan också som person i gruppen. Madde har en fantastisk karaktär. Otroligt roligt att hon fick avgöra SM-finalen. Jag tycker hon fick oförtjänt kritik i fjol från vissa håll. Att hon inte levererade. Hon gjorde 13 mål för oss och avgjorde SM-finalen. Och jobba alltid stenhårt i träning och match. Tycker jag också under hösten när vi spelat med i 4-3-3 och vi skräddarsydde hennes roll. Att hon fick ut mer av sin förmåga. Och det är ett stort avbräck att tappa Madde. Det är sportsligt. Socialt och livsmässigt, vi såg känslor där, alltså ni ska kommentera känslor. Så det är ett stort, stort grattis. För anledningen till att Madde inte är med och säger att hon är gravid. Och det är bara att önska henne väldigt mycket lycka till när det gäller den familjära delen. Och i övrigt. Truppmässigt, de kastar pengar på det, vad man gör. Hur ska det värvas? Massor eller vad du tänker? Jag kan säga så här, det vi gemensamt pratar om inför den här säsongen, både laget och organisationen, var att kontinuitet var ett viktigt framgångsord för oss. Med tanke på den utvecklingsresan klubben har haft, med tanke på den
omsättningen i organisationen, då pratar jag inte pengar omsättning utan omsättning av antal spelare. Det var väldigt mycket nya spelare som kom in. Johanna är in sin fjärde säsong nu, du vet hur många nya spelare har kommit in med varje år. Så sa vi att grundstommen och den första viktiga pusselbit som är på plats, det är att behålla kontinuitet i ledarstab, i spelartrupp. Utöver det så ställer man sig frågan, är det någonting vi behöver addera till den här kontinuiteten? Där gjorde vi bedömningen att vi behövde dels lite mer spets offensivt och lite mer bredd i truppen. Och därav värvade vi Christian Press som tillför en hel del spets i sin unika egenskap. Om inte har sett det så gjorde hon 2 mål i sin debut med amerikanska landslaget här om kvällen. Riktigt roligt för henne. Och jag känner henne sedan tidigare, och vilket tar in en karaktär. Hon sprider energi apropå känslomänniska. Ständigt med leende på läpparna. Och sen ville vi också skapa lite bredd och talang och framtid. Och det gjorde vi via Malin Diaz som gjorde succé i 19-landslaget. Och som ger oss också lite mer bredd centralt i banan där Vero och Dala Seger har utgjort våra nav i spelet. Och där vill vi skapa lite bredd. Sen efter vad du gjort det så kom den här nyheten med Madde. Så det var inte så att Christian Press var en in en ut, utan det kom efteråt. Och då är det så, då kommer ju följdfrågan till er, ska ni ersätta Madde? Och då svaret på det är att det är en ständigt pågående process det här med att bygga ett lag. Sempan håller på att rehabilitera knä, kommer hon vara tillbaka till våren eller inte? Megan rehabiliterar en axel, kommer hon vara tillbaka till våren eller inte? Madde tappade vi nu, vi håller ständigt tentaklerna ute, scoutar spelare. Vi bjuder in några spelare här under de närmsta veckorna som kommer hit. Om det är en framtidsvärvning eller om det är värvning nu, det låter vi vara osagt. Men det pågår en ständig process att titta på spelare. Vill vi ta in ytterligare någon ny till våren eller inte? Det har vi inte bestämt oss för, utan det känner vi oss fram. Vilka är det som kommer? Ja, det får jag återkomma med. Återkommer med det. Fast 13 mål är ändå 13 mål. Det är det. Och det handlar, du får lägga till där också en stor mängd assist. Så tittar du på poängligan, så Marta vann poängligan i fjol. Och då tyckte ni att hon gjorde en dålig säsong. Men hon gjorde flest poäng i allsvenskan om du slår ihop mål och assist. Men hon vill mer, och det gillar vi ju. Och Madde hade också, om jag minns rätt nu, så var hon på topp 3 i poängligan om du räknar mål och assist. Det innebär att vi tappar väldigt mycket poäng i laget. Det är klart att det är ett avbrott. Och då måste vi fundera över, är det så att vi måste ersätta de poängen? Eller har vi spelare i truppen som kan ersätta det? Vi får inte heller glömma att vi har en hel del spännande framtidsspelare i truppen. Med Jennifer Egeryd och Pallo, Klinga med flera. Som är riktigt spännande framtidsspelare. Då får vi kika lite under försäsongen. Vart står de i sin utveckling? Är det läge att lägga ansvar på dem? Eller blir det för stort ansvar? Ska vi ta in mer etablerad poängspelare? Jag har inte bestämt oss för det, utan det är en pågående process. Hur var det för dig, Mar? Var det ett lätt val att spela här kontra amerikanska ligan eller någon annanstans i världen? Ja, jag tycker det är samma sak. Där borta hade svårt match och här också. Så det är nästan likadant. Samtidigt jag känner massa som jag hade spelat förut. Så jag tycker här med lätt för att jag känner folk mer och kan prata lite mer och vet hur det funkar här i Sverige. Så jag trivs bättre. Vad kommer du göra under det långa sommaruppehållet? Kommer du spela någon annanstans? Eller? Nej, tror jag inte. Men hålla form och träna. Ja, vi ska prata med fysiktränare och vi får se vad vi ska göra. Samtidigt håller jag slaget som vi har några matcher också och träning. Så jag kommer bli inte hemma och käka dudes och folk och till. Var du själv nöjd med din förra säsong och hur ser du på den som kommer? Jag är aldrig nöjd. Jag vill alltid mer och mer. Och jag vet att jag kan bättre, men det är allt var ny. Vi hade ny spelare, ny lag och så sen kom ny tränare. Man inte bygger ett lag bara på ett år. Vi måste ha tid att utvecklas tillsammans. Och vi kan bättre. Jag som spelare själv och vi som lag. Så jag var inte nöjd med jag kan bättre. Så vi ger ett litet praktiskt exempel för det när vi pratar mycket om utveckling och karaktär och sådär. Häromdagen så, det är inte så många träning nu för väldigt mycket landslagsspelare.
Så vi har varit snitt 9 på träning nu den här veckan och så ser det ut i Tyresö. Och det är klart att det är frustrerande, men jag har hellre så. Att jag har mycket landslagsspelare så att de är borta en del veckor. Malta, brasilianska landslaget, hade ingen samling då, så hon har varit med och tränat. Vi var 9 stycken i träning häromdagen. Det yrde snö, det blåste, det var snorkallt. Vi körde första 30 minuterna lite fysinriktat med boll, 2-2 med riktningsförändringar och sådär. Om ni hade varit sett på den träningen så kanske ni tror förväg att ja, Marta hon latchar lite och gör, har lite kul sådär. Det fokuset som hon visar i träning och den viljan hon har att utvecklas. Bara en sån liten övning som 2-2 på plan. Och så är hon en av de erfarna spelarna där tillsammans med Malin Diaz, lilla Jojo, Johanna, Pallo, Klinga. De signalerna hon skickade i gruppen. För mig som tränare, jag kan stå alla dagar i veckan och föreläsning för spelare och viktiga med karaktärer. Men har jag inte de här rollspelarna framför mig som hela tiden driver på. Har jag inte en lagkapten som står för de här värdena som vi pratar om. Då spelar det ingen roll vad jag står och säger som tränare. Så det är ovärderligt att ha rätt typ av karaktärer i den här gruppen. Och Johanna var inne på det också, att det var en av orsakerna att vi tog SM-guld. Hur känner du Tony efter en ganska lång karriär utan jätteframgångar så blev det helt plötsligt? Hur många framgångar som helst under ett år. Hur känns det att plötsligt bli jagad istället för att jaga? Jag ska börja med att svara på den första delen av frågan. För som jag nämnde förut så har jag en liten annan syn på framgång. Alltså framgång är ett sinnestillstånd. Det känns som att jag har gjort allt som står i min makt för att bli så bra som jag någonsin kan bli. Och att jag presterar maximalt. Så jag själv tycker kanske att jag har haft lika stor framgång en del gånger tidigare. Men det är också gånger du har känt att här hade jag kunnat gjort bättre ifrån mig. Däremot så den där mätbara framgången i form av en guld eller en titel kanske inte har funnits där. Men att som spelande tränare ytterhogga division 4 mitt första år som tränare för att vinna serien. Det är väldigt starkt det också. Att lyckas klara kvar Degerfors i Superettan med väldigt, väldigt små resurser var också en typ av framgång. Att vinna inte Totokuppen med Hammarby var också en typ av framgång. Men det som är skillnad nu som du säger det är att jag tränar ett lag som har bucklan. Står den inte här någonstans? Där. Ja. Nu har vi bucklan och vi ska behålla den. Och det är annorlunda. Men samtidigt är det inte bara så att vi försöker behålla den där bucklan. Vi jagar ju också andra bucklor. Så även om vi jagar det så är vi själva på jakt också. Och just nu så är det väl Lyon som har den som vi vill ha. Ja, det är en 7-årsplan för SM-guld. Hur lång är planen? För Champions League-titel. Varför ska vi ha en lång plan? Nej, jag var under. Nej, men som jag sa förut. Det är, man kan peka ut ett antal mål. Och så talar man upp allihopa de där. Då är det bättre att ha ett ordentligt mål. Champions League. Och det är 2014. Fortare så går det inte. Nej. Kan vi inte välja. Vi börjar ju med de första matcherna i Champions League på hösten 2013. Och går det bra där då är vi i slutspelet under våren 2014. Det man kan säga är att klubben har varit väldigt tydlig när jag har varit i dialog med dem så har de varit väldigt tydlig, precis som de var i den här långsiktiga planen de hade på 7 år, så har de varit väldigt tydlig i vad de vill. Både när det gäller sportsresultat, ekonomiska målsättningar och organisatoriska målsättningar. Och en av anledningarna jag valde för länge, jag tror ju på det klubben presenterar. Jag tror en av anledningarna Malta valde för länge som tror på det klubben presenterar. Jag är helt övertygad om att Daniels prioritet valde att vara med på den här resan är för att de tror på det klubben har presenterat. Sen finns det ingen garanti i den här branschen, men vi alla som står här är med för att vi tillsammans tror på någonting som klubben vill göra. Hur mycket tror ni, eller Johanna, hur mycket tror du att ett svensk framgång i EM påverkar hela serien och hela publiken och hela intresset kring serien? Nej, men det påverkar alltid, det vet vi ju sen när man backar tillbaka bandet egentligen när de spelar finalen i VM, hur det påverkade svensk damfotboll rent då, vilken bomb det vart då. Rent publikmässigt och medialt, så att det påverkar alltid. Jag menar på hemmaplan och ett EM och få kunna gå långt i det och kunna få det bra och få mycket, alltså, ja, mycket publik och mycket engagemang kring det påverkar naturligtvis våran liga. Det tror jag. Sen så försöker vi skapa det här. Det är det Tyresö jag håller på med, att försöka skapa engagemanget ändå. Men det är klart att få lite hjälp på vägen med ett EM som kommer stundandes. Sen så får man ju se hur med Sverige, alltså den saken att det är just i Sverige och att de olika
ställena där det kommer att befinna sig på kommer det säkert vara olika mycket mängd publik. Men däremot så blir det alltid ett uppsving när man dessutom får ha det på hemmaplan. Tony, hade Hans rätt när han sa att IS landslag skulle förlora mot det? Jag kan väl bara göra en liknelse till det Wenger sa, eller jo, jag tror det var Wenger som sa det för något år sedan här, när de jämförde lagen som är i slutspel i Champions League med VM. Och en diskussion och debatt inom tränarkåren huruvida lagen i Champions League är bättre än lagen i VM. Och så debatterar man lite kring det där och så sa han att han tror att det är så att topplagen inom klubbfotboll är bättre än landslagen av den anledningen att de största klubbarna har de bästa landslagsspelarna. Alltså de kanske har nummer ett från Argentina, nummer ett från Spanien, nummer ett från Brasilien i samma klubblag, medan ett landslag har 11 spelare från samma nationalitet, det vill säga det är begränsat om man kan plocka spelare från. Tittar man då på oss i Tyresö så har vi den bästa brasilianska landslagsspelaren, vi har enligt mig de bästa svenska landslagsspelarna, vi har den bästa danska landslagsspelaren, vi har den bästa spanska landslagsspelaren, vi har en av de bästa holländska landslagsspelarna, vi har några av de bästa ungdomslandslagsspelarna från Sverige. Så det är klart att vårt klubblag är ju liksom ett mixat landslag, om jag får uttrycka mig så då. Så då tror jag att vi skulle kunna ge dem en match allt. Och så tränar ni mer tillsammans. Det måste också betyda en del, eller? Ja, nu är det ju lite så här att tittar man på räkna dagar, vi pratade om det jag och laget nyligen här, så är det så att antal dagar gemensamt för oss är inte mycket mer än vad Pia har med sitt landslag inför sommaren. Av den anledningen, jag har så mycket landslagsspelare, så det är väldigt många dagar som försvinner när det gäller gemensam träning. Jag räknar till det på försäsongen en hel del fyspass i sig, men tittar man specifika fotbollspass så har vi 24 fotbollsträningar och 5 träningsmatcher där jag har tillgång till alla spelare vid samma datum under 14 veckor. Så det är klart att det är begränsad tid, men jag ska inte gnälla. Jag har hellre så än att jag inte har landslagsspelare i min trupp. Men det är en utmaning och det är begränsat med tid, så man måste se till att vara välplanerad och göra de sakerna som är viktiga när man har alla tillgängliga. Fråga till Lindberg. Hur mycket omsatte Tyresö förra året och hur mycket ökar omsättningen den säsong som kommer? Vi ser på helheten så går vi från kanske 11 till 20 miljoner. Hur mycket ökar intäkten? Ja, det var då, som jag sa. För det är ju den totala omsättningen som vi har. Om du inte tänkte på själva publikbiten eller någonting sånt. Jag tänkte på alla de här franchising-konceptet och alla de här... Alltså, är det så enkelt att det är 9 miljoner extra intäkter i år kontra förra året? Ja. Räknar man inte för lätt då? Men det är så? Ja. Okej. Okay. Det är det målet vi har. Vi håller på med bokslutet nu för 2012 och sen så räknar vi med de här olika aktiviteterna som vi nu har presenterat ihop med då en väsentligt annorlunda sponsorinsats. Så räknar vi med att vi ska kunna bygga upp det här till någonstans, ja, i varje fall 18, men jag vågar att satsa på 20. Jag tror det vore bra för föreningen i alla fall att satsa på 20. Då har vi en trygghet i ekonomin och då har vi därmed också lagt en ordentlig trygghet att vi får ett bra spel, tror jag. Det var inte vi oroliga för någonting. Varför tror ni att det är så att alla tycker någonting om Tyresö? Alltså om klubben inte om sig. Jag sa ju så här förut att Tyresö berör. Mm. Och det märker vi i alla sammanhang. Jag tror ett av skälen är att vi har gjort en väldigt intressant resa, som jag nämnde. På kort tid, gå ifrån division 3-spel upp till att vinna Allsvenskan. Det tror jag berör. Att vi har lyckats att skapa 2000 personer i snitt på våra matcher, det tror jag berör. Vi har alltså till och med mera personer på bortamatcherna än vad vi har hemma. Det måste ju betyda att vi berör. För då är det ju vi som drar dit folket och inte hemma matchens lag. Och
att vi inte fick bättre kan jag säga på våra hemmamatcher här, det beror på lite otur med väder ett antal gånger och sen så tv-matcherna. De flyttas alltså ifrån vår bästa dag, lördag eller söndag, till tisdag kväll. Och naturligtvis så var de här tisdagskvällarna, det var ju fan alltså, en dag var det lägre gradantal på matchen än vad vi hade på julafton, när vi skulle spela fotboll. Och så tror vi att vi får mycket folk, men det går ju inte ihop. Så att lite oflyt har vi haft alltså, i de bitarna. Men det berör. Och sen så när vi uppenbarligen ser att vi har ett stöd från alla våra både små sponsorer, om vi tittar från nätverket upp till de stora sponsorerna med prioritet. Återigen, det berör. Det måste vara någonting som är lite spännande med det här laget. Och att vi själva inte identifierar det, det kanske är vår styrka. För det, när vi gjorde det, då tror jag vi ramlade tillbaka och var nöjda, för det ska vi aldrig vara. Håller med Tony? Känns det så att när ni kommer någonstans så? Ja, det är ju bara att titta på när man är ute och reser, om vi bor på ett hotell och ska spela matchen innan, så är det ju alltid i lokal media och lokal press så är det alltid årets match som är rubriken och frågeställningen är alltid hur ska vi slå Tyresö. Så att det är klart att vi berör när vi är ute i landet. Sen vill väl jag som tränare, jag har ju sådär fotbollsidiot jag då, så jag vill ju att spelet ska beröra. Det vi gjorde på hösten var att titta lite grann i vår målsättning. Hur många mål har vi gjort och många mål ska vi göra? Och vi ökade målsnittet per match under hösten från strax under 3,0 till 3,67 per match i snitt. 3,67 mål per match i snitt under 9 seriematcher. Och det tror jag berör. Anfallsfotboll berör. Och vi vill vara väldigt offensiva, inte bara som klubb utan även på fotbollsplan. Så jag vill ju som tränare att spelet ska beröra. Så är det. Hur många mål gör ni i år? Ja, vi tappade ju några, kommer just fram till, i form av Madde. Ja. Men så hoppas vi att vi har fått några i form av press. Och sen med en väldigt motiverad Marta som står här. Och så lite fasta situationer. Och kommer Johanna upp i banan också och stänker in någon. Det jag kan säga utan att säga några siffror, så är givetvis så att en av målsättningarna är givetvis att göra fler än våra motståndare. Men vi ser också att det kan vara så att titeln hänger på antal mål. Så även om vi skojar lite om det nu, så är det faktiskt så att SM-guldet ropades hem på grund av målskillnad. Och det får man inte glömma. Och det var någonting vi pratade om i laget också. Vi hade en match, jag tror att det var Piteå tidigt på hösten när jag kom. När vi hade någon ledning med 2-0. Så handlar det liksom inte om att dra in handbromsen och bromsa. Utan det handlar om att försöka göra 3-an och 4-an och 5-an om man kan göra det också. Därför att det kan i slutändan visa sig att målskillnaden fäller ett avgörande, och det gjorde det faktiskt till slut. Så att det här med målskyttet var inte bara någonting som ska beröra publiken, det var faktiskt också någonting som gav oss bucklan. Men kanske man glömmer bort den här vändan också, att Carola var den som höll flest nollor i serien, och att försvarsspel var inte så tokigt det heller. Krävs det en profilvärvning, jag tänkte på Champions League, för att ersätta Edlund? Alltså, om vi tittar på profilvärvning, så är jag kanske inte så intresserad av profiler i den månen. Jag är intresserad av ren och skär kvalitet. Sen om det är en profil på det sättet, om det, som jag sa, om det är en etablerad spelare eller en ung talang. Men faktum är att vi behöver poäng, det kan vi konstatera. Vi behöver poäng i form av assist och mål om vi ska kunna slåss hela vägen i Champions League. Om vi tittar idag i våran trupp, så det som är utökat med Morin Dia, som vi nu ser press som en ersättare till Madde, vilket inte var från början, men om man tittar på hur det ser ut nu. Och så jämför vi till exempel det med Malmö som är konkurrent, så har ju de en add-on-situation just nu där de har adderat väldigt mycket kompetens mot vad de hade förut och vi var på samma poäng. Och då är det upp till er att spekulera lite grann i slagkraftigheten i laget och så. Men vi gör en värdering och ser framförallt kanske vad våra unga spelare är och hur redo de är att ta ansvar, eller om vi behöver något mer etablerat på sikt. Och det är en pågående process hela tiden. Så vi har inte bestämt oss, ja vi ska ha en poängspelare in i laget eller vi ska inte ha det, utan vi gör en värdering under försäsongen och ser vart vi står. För vi är också väldigt mån om våra talanger, jag måste säga det, vi är väldigt mån om dem. Och det, vissa talanger mår bra av att kliva in och ta ett ansvar, andra talanger kan må bra av att fortsätta stå in i ett utvecklingsskede lite bakom. Kanske någon talang mår bäst av att bli utlånad för att få matchtid på högsta nivån. Och där, den dialogen har vi ständigt, för att vi är mån om att våra talanger ska bli Champions League-mässiga. Hur mycket bestämmer du där när det gäller att värva? Alltså, känner du att du kan? Det finns en jättebra dialog med klubben när det gäller lagbygget, men vi gör det gemensamt, för det har att göra med ekonomi,
som vi har pratat om. Givetvis vad möjliggör våran plånbok. Men det har också att göra med sportsliga värderingar och inte minst skador. Kanske någonting som kom lite i skymundan här under hösten. Vi spelade med 7 olika mittbackar under hösten. 7 olika mittbackar i och med att Sempan var skadad, Frisken var skadad sedan tidigare. Egentligen skulle inte vi kunna ha tagit det där guldet, för vi vet hur påverkar man blir på skador, speciellt när man pratar om målvakt och mittbackar där man vill ha kontinuitet. Vi hade Lisse som mittback, Frisk som mittback, Elaine mittback, Emilia mittback, Line mittback, Annika Svensson mittback, Sempan mittback. Så 7 olika mittbackar spelade vi med. Så summa summarum kan man säga att det handlar givetvis också om att ha laget skadefria och tillgängliga för att kunna prestera. Får jag fråga hur gravid hon är? Alltså en höggravid som kan komma tillbaka. Alltså. Jag tror att det är en juli. Okej, okay, så säsong. Okay. Så säsongen är liksom. Ja. Och så är det juni, så är det sommar. Juli. Ja, jag tror att det är nästa år. Så att, det är alltså, drömmen om EM är väl borta. Ja. För Laddes del. Men hon kommer tillbaka. Om det blir Champions League-slutspel? Ja, alltså hon har ju kontrakt det här året och så får vi se vad som händer. Det är upp till hennes val själv naturligtvis också att se om hon ska fortsätta. Vi ser Jossan kommer ju hem och fortsätter nu, fast i Kristianstad då. Och det är så konstigt, tycker det är närmare där hon bor och har sin familj. Och så får vi se vad Madde väljer. Men vi vill gärna ha henne kvar, självklart. Jag kan göra en liknelse från amerikanska damlandslaget. Ni som känner till Rampone, lagkaptenen i amerikanska damlandslaget. Som ett fysfenomen. Som har fått 2 fantastiska flickor. Men fortsätter spela på elitnivå och bestämt sig för att ytterligare fortsätta spela. Hon har varit i landslaget, är det 13 år nu eller någonting. Jag har fått 2 barn och är på yttersta världseliten trots 2 barns morsa. Så det är ingenting som säger att man inte kan komma tillbaka om man vill och har viljan. Jag tycker att ett bra exempel på att det går att kombinera mammarollen med lite drott på ett fascinerande sätt. Tom för frågor. Individuella frågor kanske. Ja, men det kanske vi kan ta sen. Ja. Men det är inga gemensamma frågor. Då så. Då tackar vi så här långt. Och sen är det ju upp till er själva då. Om ni vill ställa frågor till alla vi som är här i princip. Så är ni ju välkomna med synpunkter att göra det. Ska vi försöka svara så gott vi kan på det. Tack för att ni kom hit. Det var trevligt att ha er här. Mm.